så att ni slipper göra det. Så vamos! Vi har ett playpick, vi kör bara. Jag orkar inte med några krusiduller. Vi kör. Snälla, snälla EA-gudarna. Snälla, snälla, snälla. Snälla! Hallå eller och hjärtligt välkommen till en video på YouTube. Det var ett tag som vi la upp nu. Så jag tänkte att vi gör en video bara för er på YouTube. Så ingen Twitch, inget annat. Men vi rullar in i videon. Vi kommer till lite packs. Det är footkaptener ute och så vidare. Vi hoppas vi packar någon. Annars hoppas vi att vi packar någon riktigt bra fodder som vi kan använda i Icon Playpick SBC:n. För jag är lite sugen på att göra den. Helt ärligt. Vi får se ifall jag gör den bara. Men vi hoppar in och öppnar lite packs. Och här har vi packsen, alltså vi har 11 paket. Det ska ha kommit någon så här pluspaket för PlayStation Plus, men jag har inte fått den. Men det kommer säkert. Vi har lite sådana här goa paket också. Vi har 100 kopack och så vidare. Vi har även sådana här 3-5 plus. Så att jag tänker att vi hoppar bara in i det och kör. Vi hoppas på det bästa helt enkelt. Min packlag efter Timothy har varit katastrof. Så jag förväntar mig ingenting, men vi får walka upp i alla fall. Så att min packlack var katastrof efter Timothy. Då hade jag riktigt, riktigt bra packlack. Fick ju sådär 2 Timothy, så jag fick Pelé under samma vecka. Så att det var riktigt bra, men efter det så har jag verkligen inte fått någonting av värde. Och om ni inte redan gjort det, glöm inte att likea videon, prenumerera om du är ny. För det behövs. Uppskattar all kärlek, framförallt som jag får på Twitch. Så följ med gärna på Twitch, så finns nere i beskrivningen där med. Riktigt goda streams senaste. Även om det även varit där på grund av FIFA, så det finns inte så mycket att göra. Jag börjar tappa lite intresse för FIFA och det blir tråkigt då. Energin finns inte där va, att spela FIFA, det finns inget roligt att göra. Här får vi en riktigt fin kille där mot Werner. Titta Werner! Titta Werner! Elden då. Då ska jag säga lite klassspelpaket, guld. Jag tänker vi sparar bara 85 plus paketen sist. Jag tror att det är där vi har störst chans att packa något. Zapata. Resten är bajs. Vad ska vi göra åt saken liksom? Det är ingenting vi kan göra. Sällsynt guldpaket. Har vi ett par. Så vi kör dem nu då. De här brukar vara riktigt usla för mig. Så att jag tror inte på någonting på det här. Men inform. Det är ingen Neymar så mycket kan vi säga. Neymar här var sjukt att få. Det här var riktigt stört. Men det är en small dub. Få hög rated inform. Det är ändå decent. Det är sånt man inte ska gnälla för liksom. Andra sällsynta guldpaketet 81 plus ska det vara i denna. Det är boards, men det vet vi alla att det inte är värt någonting längre. Det här! Vamos! Okej, vi ska se här. 2 sådana kvar. Vi har sällsynt guldpaket, vi har ett 50 kopack, vi har ett 100 kopack. We move! Det är ingen stall eller så vi bara kör det. Och det är inte ens en bil. Det är tragiskt, EA! Det är tragiskt! It's a disgrace! It's a fucking disgrace, man! Okej, 50 kopack. Här måste... Jag vill ju ha walkout nu. Ah, footcatten! Kom igen! Är någon bra ens? Vi ska inte klaga, det är walkout och det är footcatten. Det är ändå en small dub. Det här var faktiskt ett bra pack. Det är en tradable pack också, så att ska inte klaga. Det fodder, vi ska inte klaga med det packet faktiskt. Det var ett bra pack. 50 kopacket levererade. Får se om 100 kopacket levererar. Praise the lords. Praise for Chelsea. Come on Chelsea. Chelsea. Det är ungefär lika tråkigt som Chelsea. Det var ju ett bra pack. Riktigt bra pack var det. Massa dubbletter, 10 dubbletter alltså. Som sagt, jag är sugen på att göra den här Icon Playpick, men jag har ingen fodder i klubben. Jag har lite grann som man kan slänga in liksom. Men i övrigt har ingen fodder. Jag hoppas lite på fodder just ur det här promot, när jag ändå hade lite paketsparare. För jag är väldigt sugen på att göra Icon Playpicket alltså. Väldigt, väldigt sugen. Så vi får se här nu. Vi har de här 2 kvar, 85 plusarna. Det finns ju en footcaptain jag gärna har, det är Ljungberg. Royce vill jag också gärna ha. Det har varit ett fint kort. Ljungberg bara för att han är svensk, han har ett jättebra kort också. Så vi kör vidare, vi kör på 85 plus, let's go, kom igen.
EA, hook a man up. Hook a man up. Det är fodder. Det är fodder, det är noje. 90-rated, det är trevligt, det är bra. Snälla högerrated där bakom. 2-5, rip. Vi har det sista kvar. Nu kör vi, kom igen. Snälla EA, ge oss en foot captain som är användbar. Eller 3 högerrated fodders. Snälla EA, kom igen. EA Sports. Det är något 7 och något 6 också. 2-5. Klar det. Och så givetvis en duplicate. God damn, bro. God damn. Men det var egentligen det jag tänkte för nu. Faktiskt. Så vi går vidare. Let's go. Vi går vidare. Vi får se om vi kan göra Ico Playpick. Okej, jag lyckades få lite mer paket. Marking matchups och så vidare. Så att jag tänker göra på den här också, på den här videon. Bara för att få lite mer content så att det inte blir så kort. Och det är ändå kul för er att få kika på lite packs, tänker jag. Även om jag inte har någon packlack så är det ändå kul att få kika på lite packs. Och ja, ni vet ju, det är 1000 mynt där. Och Evertons tredje ställ som man kan bara kasta direkt i bin, va? Så! 82 plus nu då. Come on! Ja, i form, bra. En högrita, snälla. Victoria, va? Decent. Ska inte klaga. Han börjar se gammal ut nu alltså. På hans bild alltså. Riktigt gammal. Hernandez också är bra. Det var ett bra pack. Det ska vi inte ljuga om. Det var ett trevligt pack faktiskt. Den tar vi. Spelpaket guld premium 80 plus. Come on. Får vi något en rated? Nej, får hon walka. Vad är det som håller på att hända? Kanske kan jag göra iconpicket i alla fall så småningom. Efter VL Awards givetvis, tror jag. Innan dess är det nog kört. Okej, vi har de här kvar. Vi avslutar med megapaketet sen. Det bästa paketet. Vi har ändå öppnat 100 kompakt i border. Så att ni vet ju alla hur det fungerar nu för tiden. Vamos. Kom an den. Vi tar den för 81 plus istället för 82 plus. Come on! Det är walkout igen, titta. Vi tar en liten walkout, det är trevligt. Det är bra för Icon SPC. Bra för Icon SPC. Kolibali! Här 82 plus! Come on! Ah, boards. Rip. Nu kör vi sista backet. Snälla, var något roligt. Orbs. Karpe var det. Hur tänkte de där? Allvarligt talat. EA Sports, hur tänkte ni nu? Ja. Det var i alla fall allting för Ron Icon SPC 2 här nu. Bara boards. Vi behöver få lite tillbaka på ner färdigt skiten. Witzel, räcker inte. Not good enough. Pace of garbage. Nu då, 81 plus. Ge oss någonting, snälla. Yay. Hook a man up. 25 royal här, snälla. Harry McGuire. Okej. Vi har ett play pick. I alla fall. En av tre. Förstklass ikoner, alltså prime icons. Det finns inte mycket som ska förbättra mitt lag. Men jag hoppas att det här var värt det. För den var du. Jag hoppas på typ en skyllit. Hoppas på en R9 givetvis. Det var trevligt. Eller typ en Matteus hade funkat. Riktigt, riktigt bra mittfältare. Eller typ R9. Kan givetvis ta en upgrade på Cruyff och Pleo och hela de här också. Men det är typ det. Jag hoppas att det var värt det. Jag tänker content, jag tänker att det är kul att se på. Jag tar kulan helt enkelt. Så att ni slipper göra det. Så vamos! Vi har ett playpick, vi kör bara. Jag orkar inte med några krusiduller. Vi kör. Snälla EA-gudarna. Snälla. Snälla! Nej men det är orimligt! Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Det här var skit.
Det här var riktigt uselt. Det var det värt. Det var det värt, definitivt. 100% värt. Mm. Jag tar väl Zanetti som fodder då. Eller Gattuso, fan kanske man kan spela med, jag vet inte. Nej. Zanetti. För övrigt att det här är Prime Icon. Alltså min kontroll. Att det här är en Prime Icon. Det är helt otroligt. Det är verkligen helt otroligt. Ta Zanetti från X-Rated. Gör vi. Kul. Bra, EA. Tack. Tack så mycket. Tack för mig.